Get the government, man. Du är inte riktigt med alla läger ska köpa så kött med det. Nej, det är inte. Men Jag hade inte känt det. As for vinner shit minst där. Jag hade inte känt det. Jag får ångra det inte känt något. Men är Cracker Joe. Jag kan passa det vinter ordentligt gott att säga. Jag tror inte ja, okej. Ja. Jag är inte online. Nej, vi kan switch på det här, random. Nej! Jag hoppas inte på nice det. Come on. Stages. Richest man alive. Är det richest man alive? Nej. Så pix. I just missed a thing, you know. Richest man alive. Jag kan fram för mig. Nej. No, this is fight the power anyway. Det var saker. Fight the power all fight up now, fuck allt. Nu kan det beställa kött nummer med och så. All lost. Ett la färger. Riktigt. Oh wait, är det richest man alive? Oj, jag ska bara byta plats till lev nu. Vad är problem? Titta nu. Just först att det så blir det plats först. Alltså idag det luktar runt rätt där med såna fuck. Nej! Det start för efter pengar och shit. Jag kan tänka en kötten från levjörnen. Tycker jag för det. Jag ser mot. Oj, så jag måste tänka en kötten. Jag måste tänka från lev. Det var inte han för att få en kötten i dag. Kusso sa Axel för på ett pauser. Jag tror jag släpps nog på det. Well, if yeah, är det richest man alive. To be fair. Yeah. Ja, ska bara fucka Esperlivet. Ja, fuck it. Det köttet där. Shit. I'm suing you, man. Du är så inte det. Det är inte Det är något. inte hvis man färdig om det där. Jag missar 2. Ja. Kostar pengar. Money! Okej, Just a little bit longer coming to it. så. Nu ska jag bara byta Alltså plats. syster då. Nu ska jag bara byta plats vid Simon. Vad är problem? Vad är problem? Att det är fucking tillbörning i spelen och så. Hejta där över dig. Så nej. Hon kan säga så när till först i det spelet. Well, Vad ska vi bäst? Survive. I'm a survivor. Sagren. Kan survivor han där. Something to Dog? say. How do you know? I think. Kan jag lägga. Wow! What a shit! Inspiration! No! Peach, get on my way! Wow! Shit! Oh shit! Oh shit! Oh shit! Oh shit! Oh shit! As mistake I fuck Weaver! Så fuck är det så Come här? on! I would never! Beat fuck up! Wow! Oh, don't just Strike. Oh shit! Survive! No! Man Survive! Monkey Kong! Monkey Kong, vad är det shit? Jag vet inte. Die like it lived. lived. Okej. Died like it lived. Blown to bits. But oh shit! Blown to bits. Dark bro. Så Mine and go! Ja, go Rishkick. Operation fuck Espen. Oh no. Mission. Oh no. What are you doing? Well, it's the richest man alive, so. What are you doing? Men hvis vi stjäl så är det richest man Ja, alive. det är trubbel shit Du här. kan ställa ställa pengar hvis du Jag vill. kan, men så vinner Espen. Kanske vinner jag. Snack, jag hatar bara en... Det kan vi vinna pengar. Så är det Espen vinner. Chansen är det. Kan man vara jaunare hvis man vill lägga stötten som man Shit! har? Nej! Ja! Vi får ju så shit. En chans rätt att göra. Men alltså hvis I europeisk löp så att det bara har 25 kronor och tvärstötten att vi så vill bara nummer 2. Så egentligen någon sak som skulle göra tävlingar. Turning. Ja, seriöst. Fanns det där, you know. Det är så bräcka. Det är super rare. Jag hörde en nega säga
som så inte det. Det är snabbt en runda det. Ja, men det är inte chans att gå med det. Ja. Nej, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Här har jag säga. Och 1, 2, Du 3, släpper 4. inte lägga stanna. Nej. Så färg bara det rätt. För det häckligt för. Så får jag kanske en chans där. Möta shit, silly goals. tracker. For one last time. I just want to say goodbye. For now. Go. Så Fashion crash. I hej vill Fashion cash. Fashion crash! Fashion cash. Cash! Så vi skulle haft arbete vi hade en håndtag. Det är vi ska tjäna pengar på liv. Åh! Med den liksom... Mo! Pengar för liv. Anders man alive! This is man alive! No! Ah! Smash the patriarchy. The what? Det är patriarchy. Vad är det? Okej, Man har dominerat över... Oh, please. Haha! Get over it! Mercy. No! You capitalist pig! Ah shit. Jag hade väckt det. Och så till med så... Alltså... Spel i verkligheten där... Nej! Jag skulle bara rädda runt efter att du lekar ryck Du fick pengar rätt eller? Backa man där vi så det är här man bara pokar med av. Hur så direkt range eller shit där? Inte till att betala där för jag stäcker. Att du cyklar like range där. Jag fick... Ja. Är det så lätt? Visst chef. Hoppas det är så lätt. Om bara stod Espen faktiskt spelet. Jag ångade mig när jag faktiskt stor taktiker just nu. Jag tror det var slå. Till att skrika jag bäcker. Så, sista rumpa. Oh! Men släpps för buskar. Vad borde Levi? Levi! No! Men det är väl inte bara att få pengar. Jag vet inte, men alive. Nu Espen fucking Det vill Rich säga- Man Alive. Okej, sidan så hade det stått i natten. Alltså whiskyglas jag inte. Hickar efter efter hans glory days. Han var inte richest day man alive. Those were the richest days of my life. Oh shit. Jag är inte faktiskt ordentligt spännande på att vinna det. Ja, Jag det var är inte inte så kort som spännande. vinner. Och jag blir så spännande. Och summa framför det då. Ja, Men är okej med det? Ja, det är att jag tror jag köpte i ändan. Och det är liksom mest pengar och mest triple minigames. Åh nej! Hur mest richest man? Du, men alltså... Allt längst där, ja. Alltså... The stupidest shit ever there. Nu är helt omgången kontroller så kanske... Ja, det minns det brottna det inte. Det är det som brott och kontroller. Det är så gott. Yeah boy! Tandra Josef! Men är det richest man alive? You do it! Betala om någon annan! Betala om någon annan till Richest Tandra man Josef! alive! Richest man alive! Inte problem Levi. Richest man alive! I'm the richest man alive! Akkurat. Ja, kostar en ratla betala elräknings nu. See? Stöjt Det är månader vi brukar så. Jag vill ryka löser allt problem. Men är inte ryka longer så fuck off. Alltså ettan sista rundan, va? Ja. Ja, han fick ha en spurt på pengarna. Nej, kör igång. Check om. Varför skakar du Ingen på det? upp. Duper. Ja, jag räknar lite. Men, no. Ja. Hello, richest man alive. Hit the block. Och stöp någon. Ja, det är det. Holy fuck, han faktiskt Iver 100. Hej, den ägande Iver 100. Hej hundra. Du stäcker i 100. Ja, ett spel rätt. Obviously. Jag äter att han ska förresten. Hur gör man? A och B? Ja, sett. Men A och B är ett avsett. Ja, ett köp kvar. Hvor börjar man vid? Can't deal with this right Inte now. måste tajma det shit. Let's go. Du har alltid vunnit spelet, eller? Nej, inte alltid. Jag glömmer att poäng det man ska börja. Fast, ja. Ja, det var det. Men det är så. Ja, nej, jag är affär. Ja, nej. Once again så mot Europa vid. Jag var bara jiggla with the two. Jag hade vunnit det. Hi guy. Jag kicksar ett lag för. Hur så fuckar så the richest man alive och du klarar att läsa fisketinsne? Du är ju betala först att göra för det. Ja men, till min hoppis. Att poppa fucking loftbladarna. Okej, men fan Åh, spännande. Jag vet inte.
Fucking Simon. Men finns ju The Prophecy så... Ja, så vill det vara störst bra. Är bad the richest man alive. Är bad. Och det är ja. Richest man alive. Det är vidare kostar längt i mitten där. Det är vann också igen. Bitches man. Kan det att det? Ja! Kan det vara så så så? Det är bara mest pengar. Så först man tecknar. Det finns det var minigames. Esper won by the way. Ja, Kan det att det? att det är med sportmålning. Kan det spurs måste? Det är lända mest av sportmålning. Ja. Egentligen det var en artikel som var Man, det blir hemmabana! Suckers! Hemmabana. Det är Luigi-banan. It's a fucking arbetsplats. Yeah. What? Kan det att det det? Det är ju pipes Well- and shit. You'll see. Arbeider Mario är snäll. Nej. Fuck Mario. Att det är Luigi, workshop. Jag vet vad Mario är. Okay. Yeah, I'll tell you, man. Oh, tell me. I tell you, man. Tell me, all right? Just, I tell you, man. Passar det är mot luftchip. Yeah, Mario styr skip någon till Ja, varför. ja. Fucking slava. The Esper, most boring ship ever. Esper har paus då. Ställer upp i ögat, Gabriel njuter. I got pengarna. Mario ställer upp efteråt. Vad är det efter? Han sätter som mål. Ah, Simon. Du vet jag inte. Like nigga. Close, man. No! Fucking du varst så latte där krascha. Nej, I'm the best! I don't care. Hard Levi, I'm the best. Well- Vi gick oss bugga det av. Oh! For the richest man alive. Turned out I was the... Att jag lägger några stöd. I am the rich Italian. Better who restaurant. Bättre nacka slips jag säger. Yeah. Detailed results. Och... Jag går så ofta för den fucking minigame. Minigames. I Oj! see your Hej, big two tapped. Hitspel nu är vunnit, säger fram. Yeah, men det händer ju så fuck you Esper. Men jag vill inte veta om det var så att vi ända. Det är inte att säga det var spännande. I guess. Ar vars du längt framför men tackar vi oss när Castaways. Då fick jag så 25 gott. Så kom jag actually. Hick was ofta lent ju allt, inte då. Flöjde jag med det ofta. Shit man. Hon ända jag där sista. Ja? Men det känns jag så fan. skit känner. Jag vet. Annars är det inte allt finns jag så. Så hej. Säg Emi att det. Så är någon vunne. Alltid. Your fist Ja, affair. jag är nästan. Har vi någon vunnit? Är du min pengar Simon? Nej, Nej, jag det är vet. mer. Det är vunnit. Richest man alive. Was. Så är det. Yeah, casino. You get it, check it there. Double or nothing. What? Ja, det är Tor Stitch. Ja. No. Ja.